Always keeping us restless with the lies. Är det här Amazonen som de aldrig byggde? Ja, man skulle nästan kunna tro det. Tanken var väl lite grann att återskapa. Enligt legenden så talades det om att de skulle släppa en Amazon med V8, men det blev aldrig avsett. Så därför byggde jag lite old school, så det ska se ut som det originalbyggt. Hur uppkom den idén då? Är det någon gammal dröm du har gått och sugit på karamell? Ja, det började väl egentligen i 18-årsåldern när jag köpte min första Amazon, och sen ramlade jag tillbaka igen. Jag håller på lite med roddar grejer under åren och sen kom jag tillbaka till Volvo-träsket. Det är ju rätt svårt idag att få tag på en fräsch Amazon. Ja, jag fick tag i ett bra objekt som en hade börjat renovera och gjort ordning på, så att jag tog över och sen färdigställde jag det. Men då lyfte jag ur originalmotorn och byggde om då med skeva 350, ny kardantunnel och luftfjädring och lite smått och gott. Finns det något stopp där, eller laddar man på liksom så mycket man bara kan komma på? Ja, jag vill ju hålla mig så att det såg lite originalbyggt ut, så att säga. Så att det inte ser för modernt ut. Så det ska se ut som från fabrik på 60-talet. Och här inne har jag då en ny inredning, jag har köpt på en firma som har mycket Amazon-delar. Och ny matta då. Jag har gjort en egen matta för kardantunneln, och det stämmer inte då med original kardantunneln eftersom vi har byggt om den. Sen har vi höjt kardantunneln också i och med att det är luftfjädring, så kardan slår inuti golvet annars. Annars är han intakt, helt original. Här har vi lyft i då en skeva 350 ZZ4-motor. Största problemet är väl egentligen när man lyfter i en V8 i en Amazon, det är att det tar i bärarmarna fram. Nu lyckas vi lösa med att vi fick tag i rätt så bra grenrör. Det är där hemligheten ligger på det, för att få det. Så även ser det, så är det lite tajt mellan styrstången och grenröret där. Så att jag har kört lite stummare motorfästen på då, för att det inte ska flexa för mycket. Så det funkar och går. Så att batterihylla har vi gjort om, flyttat in 5 cm. För batteriet tar i topplocket på andra sidan annars. Värmepaket är bortplockat. Sitter ett elektriskt värmepaket under instrumentbrädan idag då, så att gör det. Bromsservo från modernare skeva. Europeisk modell. Huvudbromslinje Volvo 240. Och kylare kommer från Innova. Man tar vad man har. Fronten är ombyggd då till B16 front. Men då var ju originalhålen är ju större, så då har Mats Tolander gjort en del plåtjobb för att göra om hålen så de passar till gamla grillen. Det som är lite roligt med den här är att det är rostfria grillhalvor. Satt bara på 57an. Sen 58 kom det med polerad aluminium. Så att just rostfria är lite svåra att få tag i. Så att. Och sen likadant kardantunneln och torpedvägg och Mats Tolander hjälpt med lite plåtjobb på. Så att. Och lite tips och idéer kring det. Så att. Folk tycker om den. Det är nostalgiskt. Många tycker om Amazon. Det är en klassiker. Så att. Hur går den då med en V8 i? Han går bra. Nu har jag inte hunnit kört så mycket mer än på parkeringen hemma och in och ut här. Så att, men nästa vecka ska vi ut och testa lite hårdare, så att får vi se. Ja, du ska köra hårt, eller blir det mest att åka och köpa glass i sommar? Nej, det blir mest att åka glass på någon bilträff kanske, så att säga. Men brukar ska den i alla fall. Så att. Har du någon namn? Nej, har jag inte hittat på någon.